Visst är det skönt att krypa ner i sängen på kvällen. Känna den där sköna känslan av en mjuk huvudkudde under huvudet och sköna lakan runt omkring dig. Mamma eller pappa kanske just sa godnatt. Och så blir det så där lugnt som det bara blir innan man somnar. Just nu ser Jesus dig. Han tycker om dig och han vill också att du ska sova gott. Han vet att en del barn kan bli lite oroliga när de ska lägga sig för att sova. Därför kommer han med sin frid och gör dig trygg. I Bibeln står det på ett ställe i Ordspråksboken så här. Jag läser från kapitel 3 och vers 24. När du lägger dig ska inget förskräcka dig. Och när du har lagt dig ska du sova gott. Du kanske somnar innan du har lyssnat färdigt på alla berättelser och sånger. Så därför är det lika bra att jag säger det här på en gång. Sov gott.